I matchens profil tävlar spelarna i HV71 i tre tävlingsmoment inne i Skills Corner. Hastighetsskytte, prickskytte och precisionsskytte. I matchens profil idag har vi Jesper Fast. Och Jesper, du ska göra den här Skills Competition. Vad tror du om möjligheterna? Ja, de ska väl vara hyfsat goda tycker jag. Ja, vilken är favoritgrenen för dig? Ja, jag får sikta in mig på prickskyttet. Hårdare skjutande är inte din grej alltså? Nej, det tror jag inte i alla fall. Under 31 blev det bästa, Jesper, vad säger du om det? Ja, jag får väl vara nöjd. 130 var våra mål och käka, får vi säga efteråt. Det viktigaste är inte hur hårt man skjuter kanske. Nej. Utan jag hur väl placerar de är. Och det ska vi se nu hur det går. På 5 meter. Det var inte godkänt ens. Du tycker inte det? Nej. Jag hoppas det går bättre här. Oh, målvakten kan du besegra i alla fall. 4 av 5. Ja, han stod i still så det är lite lättare. Ja, vad säger du om hela den här Skills Competition, Jesper? Ja, knappt godkänt. Är det så? Ja, det skulle ha varit någon mer på andra tester kanske. Hur tror du det här kommer stå sig om du ser till resten av laget? Ja, det är någonstans i mitten kanske. Mitten. Då tackar vi för det. Tack så mycket.